damen. Okej, låt mig se. Jag har fina på rumpan som att ha sina ben i en enda så strumpa. Vänster är lätt, men höger hur då? Jag cirklar väl runt tills jag börjar förstå. Så här går det framåt i alla fall. Tänk att det går, tänk vad skönt att jag kan. Jag tar mig fram, lika bra som på land. Ut ur min skal, inte instängd och svag. Hallå där! Titta här! Ska jag hålla dig tätt mot hjärtat mitt och sjunga?